Här är någonstans. Var ska min adress? Jag måste att det är en telefon som går åt här. Jag ser min adress. Kolla någon vän. Den står här. Simpel kolla någon vän. Tror jag så att vi går ner. Tröken, det gick inte mer hit. Vad sjunger du med det här? Men så, jag tror det här är mellan. Bra där. Jag höll på att bli ganska irriterad. Man är 2, 3, 4. Vilken våning? Jag ska på 4. Ja. Där så. Så. Då står det där, det står. Vad är det för något? Det är så klart som det är. Vi har den där tidningsbudet. Stor spegel längst på, vad blir det, höger, nej, vänster sida när man kommer in på det. Så här ser jag så. Jag missade det. Jag kan inte se hur svårt det här det är. Någonting 48. Fan! Han tar upp den sitter där en gång. Mm. 896-29 by 996 kone novell. Uff. Hemlig. Ett, två, tre, fyra. Vad står det där? Fokus. Nej. Nu måste jag klicka på. Islam. Cool. Mm.
ja. Kan jag inte se förstå? Det är någonting 48. Men står inte adress här inne. Eller gör du det? Jag ser inte vart som finns. HSB. Så det står ingenting. Ja, that's it.